Hej hej allihopa, välkomna till min kanal. Min namn är Jumbo Mil och välkomna tillbaka till lite astronomi på min lilla YouTube-kanal. Där vi fick väldigt, väldigt mycket gjort i förra videon känner jag. Vi byggde bland annat den här fuelkondensen. Vi byggde den här Hydrosign Catalyzer. Så vi kom fram till att vi egentligen inte har så stor nytta utav. Faktiskt, i och med att det verkar vara ännu en bugg i det här spelet. Som gör att vi har oändligt med bränsle i fuelkondensen. Så vi behöver inte göra bränsle, behöver vi inte göra. Vilket känns lite konstigt tycker jag. Sen byggde vi även en stor raket också i förra avsnittet. Så jag tänkte att vi skulle se om vi inte kunde ge oss iväg med nu. Får vi se vart det här bär iväg någonstans. Jag kommer inte riktigt ihåg heller hur mycket bränsle man gör sig av med. Men jag tänkte i alla fall att vi ska se om vi inte kan ge oss iväg till någon annan planet. Förhoppningsvis. Just det, nu får vi andra valmöjligheter först att landa på våran planet, ja. Just det, så var det, ja. Så kan vi trycka på pilen en gång till. Kommer vi ännu längre ut. Ska vi se, där är vi. Där är vår bas. Terran är vår planet. Och vi kan ta oss till Exotic. Och vi kan ta oss till Radiator. Sen har vi två planeter till där. Ska vi dra till Baren förresten? Är det vår måne kanske? Har vi någon mer planet någonstans som är längre bort som vi kan se? Nej, jag tror inte det. Sen om inte jag minns fel så ser ni att det är ett vitt streck runt allting. Allting som är innanför den vita strecket eller cirkeln är det som vi kan ge oss iväg till. Så jag tror vi tar och sticker till Exotic. Tror vi gör. Får vi se hur det ser ut på den planeten. Ska vi se också. Om vi får välja också vart vi vill landa då. Kan man se saker från luften? Jag kommer inte ihåg hur det var. Vi tar och landar där i alla fall. Där kör vi på. Vi har inte gjort oss av med mycket bränsle heller, ser jag i tanken. Det ser nästan inte ut som att det sjunker något bränsle faktiskt. Så, vi landat här nu. Oh, här har vi massa träd ju. Men, vi ska se här. Kan jag sätta ut fedderslinor här nu förresten, undrar jag. Blir de kopplade till raketen? De blir det, bra. Vi har rätt mycket syretanker också, så jag tror inte det kommer vara något problem. Okej, här har vi aluminiumår mitt på ytan har vi. Det har vi inte på våran rätta planet. Det ser det ut som att vi har massa träd också. Alla de här planeterna är ju olika är de. De här sakerna skulle vi faktiskt kunna plocka med oss hem. Tror jag vi gör. Vi har ju inte med oss någonting till den här planeten så att vi kan bygga en bas här. Har vi inte med oss. Vi har inte forskat fram men tror jag så att vi kan ta med oss sådana saker. Men vi kan placera sådana där ja. Så. Tror vi kan ta med oss två till sådana saker som vi kan researcha sen. Här sitter någonting på busken här framme. Vad är det för någonting? Unknown. Plocka med dig också. Vi börjar med att fylla upp vår raket först. Sen så tror jag vi tar och springer runt lite och ser om vi kan hitta någonting här. Men och så. Sen rätt. Jag tror det var en grotta där först. Sen rätt fram här har vi också någonting. Jag vill inte ha den gröna fristen. Vi tar den här rosa här nere. Så, det låter som att det är någon storm eller någonting. Det var någonting som mullrade där. Vi tar och springer tillbaka dit när vi satt dit den här på raketen. Gör vi. Kom igen och, kom igen och. Så ja. Men. Det var någonting som mullrade här borta.
i det här också. Låter typ så att det är någonting här under. Eller är det någonting längre bort där som vi inte ser? Ska vi springa in i den här rosa biomen förresten? Det sitter ju saker här över allt på träna som vi kan researcha och se. Så, blommor också. Jag tror vi tar och springer tillbaka till vår raket för syret. Jag vill inte dö här, rättare sagt. Vill jag inte. Men det är någonting som mullrar, helt klart. Nej, sten! Så, har vi en syretank till har vi. Jo, jag skulle faktiskt gärna vilja åka runt till varje planet först innan vi bygger någon bas någonstans skulle jag gärna vilja. Bara för att kolla vad vi har för material. För varje planet, om inte jag minns helt fel, har olika material på ytan. Så det verkar ju som att den här planeten har aluminiumår på ytan. Kom igen. Och sista tanken är full. Där, så. Och en annan planet som vi kanske ger oss. Titta, det ser vi en planet. Och om vi ger oss iväg till en annan planet så kanske det finns någon annan resurs där som är mer vanlig på ytan än andra. Det var väldigt konstigt träng här nere ser jag nu. Typ bergstalar. Ser inget annat roligt tyvärr. Jag kommer inte ihåg heller om det finns raketer och sånt som har kraschat på de här planeterna också. Eller om det bara är på våran planet. Lite intressant också. Vad har vi under dem här? Ingenting verkar vara under dem. Alltså, landade vi på det enda stället där det var platt? Eller för tittar vi ut över allt här och så är det kullar överallt. Är vi mer aluminiumål? Oh, är det här kol? Det här är kol, va? Jag tror det här är kol. Är det kol? Det är kol. Okej, vi har kol på ytan här också. Vi ska se om vi inte kan ta oss tillbaka till vår raket också. I och med att det börjar bli lite stormläge. Så tror jag även att vi tar och ger oss ut igen. Eller upp i rymden igen. Och försöker landa på något annat ställe på den här planeten. Okej, så vi har kol och aluminiumår på ytan på den här planeten. E-ljus. Och sen får vi upp. Nu gjorde vi faktiskt av med bränsle. Nu såg jag att vi gjorde av med bränsle. Så där kan vi markera på något sätt bränsle så vi kan se vart vi har landat innan. Vi landade i ett blått fält nu i alla fall, vet jag. Har vi något rosa fält någonstans? Tittar man på den här planeten så ser det ut som att det är kullar överallt. Han är inte platt någonstans. Ska vi ta landa där kanske? Helt random ställe. Så, går vi för landning. Och. Det ser ut att vara samma sak här ju. Eller? Det ser ut att vara samma sak här. Jag hör fortfarande det mullrande ljudet överallt. Nej, jag tror vi gör så att vi tar och hoppar in i vår raket och kollar om vi kan sticka till en annan planet. Tror vi gör. Jag gillar också att vi landade mitt uppe på en kulle där. Troligtvis så genererade den kullen där bara för att vi valde att landa här. Så, ljus och upp igen. Och så ska vi se, kan vi hoppa ut en gång till i rymden?
ännu en gång. Och... oh, okej. Okay. Vi kan inte ens åka till vår egna planet nu ju. Vi bor där. Gör vi. Ska vi se, kan vi sticka till den som heter Radiator? För den var närmare att vara en hemplanet. Kan vi åka rätt igenom planeten också? Känns ju lite sådär faktiskt. Vi provar och landar på den här planeten också en gång. Där borde såg det platt ut. Tyckte jag, så vi landar där uppe. Okej. Laggar lite grann. Är det för att allting ska rendera in och det är nytt? Kanske... oh! Vad är du för någonting? Du låter konstigt. Okej, vi kan inte skriva bort dig. Men det verkar som att det är storm här i alla fall. Jag kan inte springa jättefort. Men... vi ser ett vrak här framme, Eri. Är du en sån här solpanel som vi kan koppla på basen, undrar jag? Du är en sån solpanel som vi kan koppla på vår bas. Varför har vi ingen bas här för? Det är synd att det är strömuttag. Och det här är en jättestor solpanel här. Kan vi få hem dig på något sätt? Jag tror tyvärr inte att vi kan det. Vad är det här för stenar? Okej! Okay. Inget speciellt med de stenarna. Men! Det går inte fort för oss att springa på den här planeten. Är det alltid storm här? Eller är det... blir det bara... där borta var någonting, något bra. Eller kommer den här stormen gå över någon gång? Visst kan vi gräva oss in i de här? Så. Och. Så här. Gräv. Aluminium. Har vi här inne. Och. Vad har vi mer? Där har vi bakänden. Har vi någonting i taket? För jag såg att det var någon som hade skrivit kommentar på någon annan video att det fanns saker i taken också. Koppar har vi i taken. Och där har vi litium. Litiumet är någonting vi ska plocka med oss definitivt. Så, och sen kan vi även ta med oss aluminiumet. Och sen koppan, tänkte jag. Kan vi ta koppan i taket? Kan vi komma åt en vinkel så vi ser koppan i taket? Upp, så. Och där, så ja. Okej, vi har inte mer plats va? Jo, där hade vi plats. Så ja. Så. Okej, vi har ingen syre. Det hade jag missat helt. Nej. Nej, säger jag. Det är inte bra. Nej. Oh, titanium! Har vi titanium på ytan på den här planeten? Kan vi ens suga upp titanium? Nu har vi många tankar att fylla här. Drar vi mer syre på den här planeten? Det känns inte som att vi varit ute jättelänge tycker jag. Frågan är då, kan vi slänga av... kolen kommer nog inte behöva, tror inte jag. Men, kan vi suga upp titanium? Nej, vi kan inte suga upp titanium, kan vi inte. Nu måste vi ha en rover och en drillhead på den roven för att kunna borra sönder den här titaniumen. Måste vi. Men, jag tror att vi har nog lekt färdigt här ute i vida världen. Minst det för den här gången. Vi tar och ser om vi kan... bege oss hemåt, tror jag. Så, och så ska vi se. Kan vi komma hem till vår planet nu? Vi ska upp en gång till, ska vi. Upp, ut, och... va? Vilken är vår planet?
exotic. Det var vi förut. Där, Terran. Där är vår planet. Går väldigt fort att åka mellan planeterna. Det tar nästan ännu längre tid att landa på en planet faktiskt. Nu ska vi se. Vart är våran bas då? Där borta ser det ut som att vi har en bas. Här nere. Kom upp här nu. Ska se här. Kan vi ta och landa där? Jag tror vi landar bredvid basen nu faktiskt. Men det gör inte mig någonting om vi skulle göra det. Hamnar en bit bort här, men det gör som sagt ingenting. För om vi landar i basen. Känns som att vår gubbe inte kan springa fortfarande ju. Varför tror vår gubbe att det är stång för? Har hittat ännu en bugg. Jo, för landar vi i basen. Så kommer den ta upp en plats i den här saken som när vi går början, som vi bygger rover och sådana raketer i, kommer den ta upp en plats här. Så den kommer vara i vägen om vi landar i basen, men därför jag landar en bit ifrån var det. Alltså att de här är fulla nu. Jag gillar det. Men vi tar och hur mycket plats har vi på den? Kan vi åka och hämta de här research-sakerna som vi hittade? Så. Och så drar vi iväg till vår raket. Hoppningsvis, i alla fall. Sådär. Och kan vi plocka dem? Nej, vi måste hoppa ur. Måste hoppa ur för att kunna plocka dem. Så, då har vi en. Och där har vi... Nej! Där har vi två. Och... Och var de så små? Så de bara tog upp en sån hållare. Nej, den satt inte på. Okej, okay, då hänger jag med. Då var kroppar in igen. Och så ska vi se om vi kan... Kan vi... Komma loss härifrån också. Så ja. Nu är vi på G igen. Och sen stannar vi här. Så, hoppar ur. Och sen tar vi och sätter dig där i. Och dig tar vi och sätter där i. Så vi kan få lite bites. För bites är någonting som vi inte har mycket av nu. De gjorde vi nästan av med allihop vi hade i förra videon. Sådär. Vi kan kolla hur mycket bites vi har. Jag tror det är under 1000 faktiskt. 200 bytes har vi. Men nu behöver vi få lite till i alla fall. Och i och med att vi har raketer nu så verkar det ju som att att vi inte har jättesvårt att hitta bytes eller. Eller hämta bytes rättare sagt. Här har vi lite plats så vi kan ta och slänga ur lite material. Jag tror vi gör ett till batteri förresten. Kan vi? Snälla? Så, ljus ja. Sen har vi även vårt verktyg. Också fullt material. Sådär. Men i alla fall, jag tror det här får vara dagens video utav just Astronet tror jag. Helt enkelt, vi tar och avrundar här gör vi. Och jag säger så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om det är mer utav mig, Jumbomin. Och sen vill jag passa på att tacka alla som tittat på denna video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då!